Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med Figgen och ett nytt avsnitt av Lego Worlds. Det var folk som skrev i kommentarerna sist att jag är tvungen att ha hela kostymen på mig för att krafterna ska funka. Då hoppas jag att det finns en enkel sådan. Skulle jag... Är det där... Nu... Fast nu ser jag ut som Dracula tycker jag. Okej. Okay. Jag är Dracula. Kan jag flyga nu? Vilken knapp flyger mig så? Nu, för nu har jag väl alla delar. Fast jag har zombie i huvudet. Fan. Fan, den dritten. Give me head. Oj. Dracula. Ah, ah, ah. Sen var det hår där på honom. Ah, ah, ah. För hur ska jag veta liksom att det här är fullt nu då? Det kan jag inte veta. Vad är det där? Är det fel händer kanske? Det är också svårt att veta, alltså... Hur ska jag kunna veta det? Kan lika gärna vara dom? Det är det nog faktiskt. Ja. Kanske finns under den här då. Mr. Dracul. Ja. Nu så. Nu ska jag kunna flyga på något sätt. Jag ska bara exita från. Jag kan se alla. Ja, nej, inte så mycket pengar kvar. Alla verkar dock inte ha superpower. Han har det. Yeti. Ja, vi kör Dracula där då. Oj. Kan jag flyga nu? Vad är det du? Är du en dromedar? Hur ska jag kunna flyga? Aj, det där var F. Bla bla bla. Ability. Interact. E. Eller trycker jag på den där för att... Aha! I'm a bat. Kan jag... Vad var det jag gjorde nu då? Måste jag landa för det kanske? Vad är du för något? Hej hej, du är random. Det är massa random folk här ute. Mån. Kan jag komma upp till dem? Mahaha, I am Dracula. I don't drink wine. I want to drink your blood. Ah, ah, ah. Måste jag landa så kanske? Jajamän, okej. Okay. Nu ska jag bara spåna in typ ett fordon här. Bara för skojs skull tar vi en... En båt. Ja, fast det går inte så bra. Det fattar jag också. Det var ju dumt gjort. Jag behöver pengar, det är tydligt. Då. Det är den här buggy. Okej. Okay. F. Aha, okay. Vad är du för någon liksom? Hej, hej. En ingång. Som inte jag har gjort. Men det är tajt. Ja, det är dags för att ta fram... Det är ju några som slåss in i alla fall. Så mycket hör jag. Men det är liksom översvämning här i pyramiden. Är det en dörr där? Det är lite svårt att se den här jävla kameran. Jag skulle vilja första person. Ja, det var det trevligt.
Bossar och lassar, jag behöver pengar. Varför är det nej? Jo, för att jag ska köpa mig en bulldozer. Så jag löser problem. Tror jag 1 och 5, typ. Så är jag, tack så mycket. Show me the menu. Ja, den hade jag redan köpt, okej. Hur var det jag gjorde det här nu? Space. Ursäkta. Oj. Jag ser inte ett skit. Alltså den här kameran är inte nyttig någonstans. Mycket skelett var det i alla fall. I'm Dracula. I command you to die. Ah, aha. Kan vi spåna... Ja, vi får väl... Så vi kan ta oss upp här någonstans då. Sluta skrika. Hade jag varit fara och så hade jag satt min kista här i mitten. Här. Jag bara kommer in och förstör ett så här flera tusen år gammalt bygge. You see me rolling, you hating. Jag plockar grejer i alla fall, det är trevligt. Jag vet inte varför jag kör så här. Jag tycker det är roligt att förstöra saker. Kör en liten utsväng här. Kommer vi ut här. Jag borde väl komma till min gamla gång, eller? Eller gräver jag neråt lite? Ja, ah, nu ska vi se. Backa. Jag är Dracula. Så. Inga problem, varsågod. Vart åkte jag in? Är det en sphinx? Det är en sphinx! Coolt, den ska vi kolla in. Det går ju snabbare att gå. Jag är bara spåna en ny om jag behöver liksom. Sphinxy pinxy. Do you have, får jag gå in i stjärten på det eller vart är det jag ska in? Nej, då blir det spåna alltså, det är tydligt det. Jag skulle ju dock vilja ha en jävla laser sprut. Ursäkta Mr. Twinks. Vi ska jobba lite här, ser du. Vänd dig. Nej, Mr. Swinks har ingenting i sig. Jag är besviken på Mr. Swinks. Ja, ja. Så kan det gå. Vi fortsätter utforska. Har vi där. Vi behöver ändå mer pengar för att låta. Det där klassiska Lego-palmer. Oj, oj, jag har haft många sådana i min lilla Lego-kista. Vi missar pengar, ja, jag vet. Jag tar nog ganska mycket av det i alla fall. Hej, hej! Där är du. Kan jag dricka ditt blod? Ah, ah, ah. Men du kan ju flyga, figgen. Ja, det kan jag faktiskt. Gillar inte kameran alls. Det var farming-delen. Så jag vet inte riktigt vart vi ska. Över vattnet här, kanske. Brick builds. Jaha, just det, det var det där. Djur. Åh, jag kan köpa draken för 10 000. Ah, jag behöver 10 000. Ducka. Ner går det med, heter det. Ursäkta. Show me the money. Det borde väl inte vara så jädra svårt att samla ihop. Nu är uppe i 4 liksom. Oj, det regnar pengar. Vi missar pengar, ja, jag vet. Men vi måste utforska samtidigt också. Vi kan ju liksom slå lite så här små saker, random. Oj, du ser arg ut. Ska vi slåss? Typiskt Dracula-beteende och bara slåss så där, helt random. Det är en sovande kamel i vattnet. Ja, det är så mycket att titta på här så att det...
Hej. Åh! Pruttibangbambil med gevär och grejer. Okej. Okay. Hur använder vi det då? Jag har ju liksom ett gevär här som jag vill prutta med. För där är bara exit, va? Ja, där. Om jag går in på andra sidan. Nej, han vill bara köra. Jag som ville panga heter det. Punga. Dan-tada-dan! Dan-tada-dan! Och hejsan! Det var zombies och sånt. Hej, hej! Hej! Upps! Det är bara jag, Dracula. Jag har lite dåligt med körkort. Jag har inget körkort. Ja, men vad fan. Ja. Vad är det för klaffsigt ljud? Och svampar! Mysigt, det. Snart får jag ut i draken också. Hopp. Va? Klaffs, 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 klaffs. Bara går runt och förstör folk saker. Vad tittar han på nu? Någonting där, jag vet inte riktigt vad. Vad är du för något? En ubåt. Där ligger en ubåt, ja. Ja, men det är logiskt. Åh, en gris! Kom tillbaka, grisen. Det är jag, Dracula. Där rider du på två. Ja, men det här är logiska världen, det är tydligt. Den här vill vi in i. Det är tydligt. Bosse, fram med... Prutti bang bang, grävan. Fel helvete. Där har vi den. Alltså den här kameran kommer bli min död. Så. Ja, där fanns det inte mycket. Nu bygger vägar. Och alltså multiplayer här. Nej, och nej, det finns inte multiplayer än i det här. Det är vissa som har påstått det, såg jag i kommentarerna. Men nej. Ja, men jag går och gör en väg nu då. Okej. Då gör jag en väg med tunnel och grejer. Jag menar mina i Minecraft. Orka. Jag är mest att göra alla sån här som fastnar. Ser inte så glad ut, Dracula. Jag blir så förbannad när du ser glad ut. Där, svamp. Som sagt, logiska världen. Det är flygande svampar där också. Ja, kanske man kan. Juhu. Och så vidare. Vi går vidare i logiska världen. Jag hade hoppats på lite djur eller något här. Förut. Aj, grisen. Kom se grisen. Kom se grisen. Det är bara jag, Dracula. Kom se grisen. Inte, inte. Så. Haha, I got the pig. I got the pig. Sluta låta så jävligt. Koppar, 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 koppar. Det är inte riktigt. Jag skulle ha ett kompass också. Oh, ett häxehus. Och hopp. Hopp. Tung, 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 tung. Tung, tung. En stor kista. Ta, ta, ta. Vad hittar vi? En gevär. Det är faktiskt ett gevär, jo jag vet. Haha, I'm Dracula. Ah, ah, ah. Wow, vad är det? En örn. Hörru, örn, örn, örn. Örn, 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 örn. Hoho. Flying creature. Ah, ah, ah. I don't need your dragon. I got myself an eagle. America, fuck yeah, tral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 a. Hopp. Det är en sån här fjol som fiskar mitt ute ingenstans igen. Hatar dem. Eller jag hatar väl starkt ord, men... It doesn't make any sense. Oj, vad han droppar snabbt. Wow, kling.
Och så det här med kameran, och så måste jag, nej. Jag vill ju vända kameran så jag kan se en så där, men det får jag inte. För då måste jag trycka på en annan knapp än framåt. Det är jättedumt. Jättedumt. Kan han åka snabbare, tack? Nu är inte jag bortskämd, men jo, det är. Oj, jävlar, det mycket växter och skit vi har fått i alla fall. Skulle jag se om de hade någon power, liksom. Warrior woman. Caveman, cavewoman, surfer girl, scientist female. Om vi tar scientist, har du någon power? Pirate. Oj. Jaha, jag kan sätta ut dem också. Det var inte meningen. Aj, örnen. Kom tillbaks. Jag tryckte fel där. Jag ville byta på mig själv. Det var lite så jag tänkte. Är det något vi hör det där? Ja, jag tror det. Ja, tyst på det. Ja, jag får tacka så mycket för att ni har tittat på det idag. Vi har kommit en... Eller, vi har inte kommit en bit på vägen för att vi... flyttar på det skelettet. Men vi har hittat lite nya saker. Det var roligt. Och jag ska väl en... ta och bygga någon dag. Ja, men du. Jag ska till en kista här först bara innan vi avslutar. Jag ser den härifrån. Med mina eagle eyes. Massa kistor var det. Hallå? Ja, just det. Måste jag, kan jag skjuta upp kistan? Du har ingen, alltså du har ju noll sikte, ditt päronfoster. Så, tack. Och en blowing, det var bra. I'm Dracula, I do what I want, yeah. Ett vettigt sikte och första person på det här, det saknas. Verkligen. Ja, jag får tacka så mycket för att ni har tagit er tid att titta på det här. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och... prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i... Men du... i nästa avsnitt. Hej, hej!